Mitt namn är Jakob Porser, jobbat inom spelutveckling, varit delaktig att ta fram spelet Minecraft som numera ägs av Microsoft. Har väl en rejäl kärlek till Luleå Hockey egentligen. Luleå Hockey har ju jobbat, de är ju kända för att liksom ha varit först med intron i Sverige. Först kom ju björnen och de bitarna och det skapar ju en hype. Och nu tar vi nästa steg genom det här projektet med Bright. Vi installerar ljud, ljus, video, LED-skärmar och även något som heter Skeptron som är LED-skärmar som sitter runt arenan på plexiglaset. Och till detta även annan teknik såsom varande Black Tracks där vi kan följa individuella spelare och grejer. Det här är egentligen någonting som jag har tänkt på under många år, att det här är något som vi skulle vilja se i SHL. Att försöka ta ett grepp om att jobba för publiken på plats i arenorna. Nog för att jag är nervös för att stå här framför tv-kameran, men ännu nervösare för matchen ikväll, att allting ska fungera. Vi körde ju en teaser på sista matchen på 8-10 sekunder och det blev ju jubel och applåder från publiken. Så att förväntningarna är ju stora där ute och jag hoppas verkligen att vi kan leverera att allting går riktigt bra ikväll. Min roll är att ta över som projektledare från säljgruppen som är klar. Kontraktet är påskrivet och nu blir det dags att sätta igång. Det vi har börjat med nu det är ju projekteringen. Vi har gjort de första versionerna av ritningarna på systemet. Vi har jobbat med tidsplanen. Ja, utmaningarna är ganska många. Det är ett stort projekt. Vi har väldigt kort om tid. Det är ett projekt som behöver utrustning från hela världen. Första mötet som vi ska ha uppe i Luleå med alla är 16 personer kallade. Men det kommer nog vara lika många till som sen jobbar med själva installationen. Så att det är runt 30-40 personer. Styrgruppen består av bland annat då beställaren som är ju Luleå Hockey och Luleå Drift. Och Stefan som är ordförande för klubben som också är ordförande i styrgruppen. Jag tycker det känns bra. Jättebra. Och även styrgruppen kan ju avsätta projektledaren och sätta stopp för projektet helt enkelt om man känner att budget eller tider inte hålls och lite går det. Så det är en viktig del. Projektet i sig är ganska stort det här, så det är uppdelat i 5 mindre delar. Vi har en projektledare för video som heter Thomas Neumann. Vi har en projektledare för ljud som heter Drew Black. Vi har en projektledare för mekanik som heter Mikael Nilsson. Vi har en projektledare för ljus som heter Fredrik Grass. Sen har vi Robert Lindqvist från Dialit som är projektledare för logistik och montering och tillika platschef. I och med att vi inte har exakta positioner så har vi ett sling på. Jag tror vi kan skifta 10 meter. I och med att det är så pass tajt om tid, vi har inte så många veckor på oss. Även fast det känns som mycket så går det fort tiden här. Så då, det är när vi hamnar i slutet på den här listan som det blir besvärligt. 15 september, då är det premiär mot Brynäs, då kör vi. Då är det klart. Ja, kortfattat så träffar jag Magnus Sjölund som är vd för Bright i Sverige angående en tjänst inom Bright. Och ju längre vi kom så kom jag med ett förslag att du ska skapa en demoarena i Sverige. Sen så hörde Gidström av sig till mig. Jag hade varit i kontakt med Bright. Tyckte att det här verkade vara ett spännande upplägg de hade och undrade om jag kunde vara med och delfinansiera det här. Så det var inte mycket att fundera på. Jag var sugen på att komma med. Och i slutet på maj så var alla överens och vi signade avtal och kontrakt och vi började beställa massa grejer och installera. Och på den resan har det varit hela sommaren. Största utmaningen är tidsschemat, att hinna klart i tid. Det ska installeras, det ska driftsättas, det ska testas, det kablar ska dras, kablar ska märkas, det ska kontakteras, produkter ska upp. Någon gång i augusti där så läggs isen och då måste vi vara klara med allting som ska hänga ovanför isen, vilket är större delen av utrustningen. The challenge we've got with this installation is the curve has to be absolutely precision on each cabinet. We're controlling the curve with some special brackets that we've angled to 6.5 degrees for the inside curve and 6 degrees for the outside curve. As we go all the way around, we need to be confident that we're going to close the loop with millimeter precision.
Yesterday and today we've been going through an integration training to show these guys around the different elements of the system and how they can gather data from the BlackTrack system and implement it inside the skies, and to enable them to calibrate projection. And in this case, we do that in a small room, but that transfers very well into the larger space. BlackTrack is an optical infrared tracking system, which is used to track automated lighting onto people. And in our use case, we use the positional data that the system generates to calibrate projectors and to track projection onto various objects. Alltså, vi bara kontrollmäter lite. Vi har ju 3D-ritning på allting och nu vill vi ju veta att det stämmer med verkligheten också. Vi körde en teaser på övningsmatchen och folk verkar tycka det var rätt fett. Det hamnade på YouTube redan också. Och då gjorde vi en teaser utan något content egentligen, bara lite genererat och lite blink och en text, så att vi inte skulle liksom inte visa något utav det som finnarna har gjort, något riktigt, utan bara visa att det händer någonting. Vi har fått igång trapporna också nästan helt bra. Du ser att de står och blinkar lite där också. Well, the short idea for the content is that it has to look really good. Based on the new look and the new old logo that was bringing in, so we draw most of the graphics from that. That is kind of a retro yellow red kind of thing. Well, I'm most proud of that it's actually done in time. That's the biggest thing, because there was quite a lot of work and much more than we ever thought about. Now it's mostly done, and now the show will run no matter what we have done. So. Nej, men man har ju sett det här och det är ju någonting väldigt häftigt. Tekniken möjliggör mycket roliga saker och det blir en arena upplevelse som är extraordinär. Vi kör enorma hastigheter eftersom det är 4K. 4K är ju liksom ultra HD, vilket är extremt avancerad teknologi. Det är ju först och främst isen då, är väl kronan på verket. Och isen är 8 stycken UDX-projar som helt enkelt projicerar på hela isen. Den här mediakuben i mitten, den har funnits sedan förr. Så den har bara liksom blivit en del av installationen. Den här stora, som vi kallar ovalen, med LED på in- och utsidan har vi ju adderat. Sen så har vi adderat alla de här stripsen på sidorna, de här Skeptron-pinnarna som är runt hela isen. De lyser också väldigt mycket, så det ser vi när det är mörkt, så tycker de blir rätt snygga för de avger så mycket ljus. Ljusinstallationen är ju ganska ny sort. Jag har ju gått över till LED-teknik. Mycket output, bra ljus för bild, bra ljus för publik. Man kan göra mera möjligheter med det ljuset än det traditionella lysrörsljuset som har suttit. En av de viktigaste delarna vi har installerat är ju en ny ljudanläggning. Den ska både klara av en väldigt hög taltydlighet så att man hör speaker. Det ska också kunna ge det här trycket, den här inramningen till introt på samma gång med väldigt mycket bas och ljudtryck utan att förstås ge hörselskador. Ja, förutom det man ser så är det ju en väldigt massa kabel och teknik i rackstativ. Det är ett fibernätverk som omringar hela arenan och går som ett spindelväv runt. Det har varit bråda månader här uppe, förstår jag, att få ihop allting. Det är oerhört mycket teknik som ska upp och content ska tas fram. Så det finns ju vissa bitar som kommer komma under säsongen som inte är riktigt färdigputsade än. Och det ska också bli spännande att se. Och där är vad jag förstår BlackTrack till exempel, möjligheten att kunna spåra spelarna individuellt på isen. Och där sätter ju fantasin gränser vad man kan göra. Man kan ge häftiga grafiska element till exempel. Man kan ju också binda statistik som projiceras på isen till spelarna och så vidare. Så jag tror att det finns mycket kul att utforska framöver. Och teknik är ju aldrig bättre än den content man kan förse den med. Men även också att det är en tillgång för supportrar, att man kan använda tekniken för att ge en ännu bättre hockeyupplevelse. Inte bara vid intron och häftigt och bra ljud, men att även kanske komma lite närmare spelarna och spelet. Idag är det premiär. Även ett spett kan böja sig. Och här har vi mer än ett spett. Vi har hur mycket teknik som helst. Det är jättespännande. Det är premiär. Man är ju taggad. Man har gått och börjat studsa här de senaste månaderna. Kombinationen att ha den här senaste tekniken för att locka publiken hit istället för att sitta hemma i soffan, och plus att vi vinner, det vore ju pricken över i. Jag tippar matchen rätt konservativt. Jag tror att Luleå vinner, men inte mer än 30 mål. Det tror jag.
Connolly för Einar Emanuelsson som går i mål. Jag är nog mest stolt över att få vara en del av hela det här gänget som har gjort det här. För det här har gjorts på enormt kort tid. Normalt ska detta ta 6-12 månader att göra. De har gjort det enormt. Och i slutet har arenorna varit stängda, så de har haft tillgång till arenan mellan 23.00 och 07.00. Det har varit nattarbete på nattarbete på nattarbete. Mest stolt över är ju att vi hann i tid och att vi fick sån otrolig respons på premiären, inte minst på ljudet. Som var en fantastisk succé. Ja, men installationen har varit helt fantastisk. Och vi skrev på avtalet i slutet på maj och nu är det 15 september och vi har all teknik framtagen. Men vi har haft en fantastisk partner här uppe, Dial IT, som också har stått väldigt mycket för det riktigt tuffa arbetet att montera upp arenabelysning och alla de delarna också. Så jag har ju varit med och lagt lite synpunkter här på mitt håll också under projektets gång, men i stort så har det drivits av Bright och Luleå. Så jag har fått smyga med lite grann. Jag har varit lite grann en parentes i sammanhanget, men det har varit kul att vara en fluga på väggen. Det jag tar med mig från det här projektet är framförallt ett fantastiska samarbetet med alla mina kollegor och samarbetspartner. Den otroliga premiären vi hade. Nästa steg för Bright är att ta denna stora lösning och göra den till en liten, medel och stor. För att alla har inte de möjligheter som Luleå Hockey haft, men många kommer behöva delar av den. Och då kommer vi kunna erbjuda färdiga paket när det gäller video, när det gäller ljud, när det gäller ljus och liknande.